Hej och varmt välkomna till det fjärde avsnittet av STCC och RallyX-podden. Denna vecka är det en rallycross-special då vi gästar Hansen Motorsport där vi tar ett snack med Kevin Hansen och Erik Fren. Hör grabbarna berätta lite om deras karriärer från grunden och vilka vägar de tog innan de hittade in till rallycrossen. Hör också Kevin berätta om pressen att vara en ung rallycrossstjärna i Sverige och att kombinera detta med skolgången. Vi är välkomna till det fjärde avsnittet av RallyX och STCC-podden med Kevin Hansen och Erik Fren. Vi befinner oss i Götene av alla ställen, rallycross-metropolen i Västergötland, närhet till Kinnekulle. Vi sitter på Hansens högkvarter och dagens gäster i podden är Erik Fren och Kevin Hansen. Välkomna boys. Tack så mycket. Tackar. Du Kevin, vi sitter där, det är ganska tidig morgonstund, en veckodag, och då tänker man att grabben borde vara i skolan. Men hur är det med det där, skolgång och vara rallycross-stjärna? Ja, just för detta tillfället så får man ta lite ledigt och sitta och styra upp den här podcasten lite, men... Nej, men under säsong så blir det en del ledighet och det är tufft att hänga med. Jag hade upp mot 50% frånvaro på vissa kurser under förra terminen och det är klart det är tufft, men ska man göra det man håller på med som rallycross är så får man lägga i och klara skolan. Det är liksom inget snack. Jag kanske inte har valt den lättaste linjen i teknikprogrammet heller, men man skulle kunna ha en bra utbildning också även om man kör rallycross. Ja, hur viktigt det är att faktiskt ha någonting efter man har slutat med rallycrossen, för att det är ju en karriär som har ganska kort brindtid ändå att köra rallycross. Mm. Hur viktigt är det och vad vill du göra efter du har lagt ner den här karriären så att säga? Ja, det är väl bra liksom att ha något även liksom under säsongerna som man kör, så måste man ju kunna ha ett jobb och liksom försörja sig tills man förhoppningsvis tjänar pengar i framtiden på att köra. Men det är ju roligt att ha en bra utbildning och kunna ha möjlighet att gå till högskolan och liksom få bli ingenjör som man kan bli på det går och sådär. Så det är absolut viktigt och man förstår väl inte riktigt när man går i skolan nu. Det är kanske viktigt det är mot slutet, men man försöker ligga i så gott man kan i alla fall. Erik, du går i alla fall inte i skolan längre. Det var några år sedan du promenerade tyvärr, ut. Tyvärr. Nej, jag håller på med det här nästan på heltid nu kan man säga. Jag jobbar med lite annat ibland emellanåt när jag kan och så, när det finns möjlighet. Så jag försöker att inte sitta still och inte göra någonting utan hålla mig sysselsatt. Men det blir mestadels bara rallycross och försöka få ihop det. Hur är vardagen annars här i de här fallen? Liksom för att förr i tiden så var det så att när man körde rallycross och drev ett team, då var det i stort sett så att på veckorna då körde man timmerbil, man körde traktor, vad som helst. Det är inte riktigt så verkligheten ser ut för en rallycrossförare 2016. Nej, det har väl ändrats lite. Det är som du säger, de andra som våra föräldrar och de som höll på för 10-15 år sedan. Då skötte man ju allting själv liksom. Vi har ju kommit in i lite bättre tid nu liksom, när man kan fokusera mer på att bara köra och göra allt det liksom. Sen är det mycket ändå runt omkring och jag har ju gjort den andra resan lite också när man var yngre. Man fick skruva själv och sådär då. Och håller väl på med det lite fortfarande med. Men det är lite annat nu. Era karriärer, de är ju präglade av familjer bakom. Alltså allting har ju varit rallycross från födseln för båda era delar. Mm. Hur mycket har det påverkat? Var det ett lätt val till exempel Kevin att bara jag ska bli rallycrossstjärna en vacker dag när man såg vad pappa Kenneth gjorde? Liksom när du föddes. Ja, rallycrossstjärna kanske inte var målet som att köra rallycross. Det var klart man ville. Om man har varit med på tävlingar sedan man var 2 månader liksom, och Arvika första tävling man har sagt att det var, så är det klart man liksom växer upp i det och man kollar att när pappa har kört och sin med kört liksom, så är det klart man blir sugen på själv en dag liksom köra på en bra nivå, men man visste aldrig att man kanske skulle komma så långt som jag har kommit hittills i alla fall. Det är positivt i alla fall. Ja, för din karriär var ju så att säga, det var ju inte rallycrossen eller folkrace det började med, utan du var ju liksom den nya skolan, lite karting och sen den vägen. Hur kommer det sig att det vart Rally X Lights för 2 år sedan nu där du började att kliva in i rallycrossen? Ja, vi började ju karting. Jag har kört ända sedan jag var 5 år så här, puff och gick upp till Caretti och Mikro och Junior 60 och sen ut i Tyskland 1 år körde KF3. Och sen tog jag lite en ny väg som inte så många har gjort och direkt in till rallycrossen och körde 1 år i Suzuki Swift i England och i brittiska mästerskapet samtidigt som jag hoppade på den nya GRX-serien som kom 2012 kanske. 2012.
Och det var ju roligt och det var väldigt annorlunda. Så det är väl det som har gjort lite att man har liksom kört bil på riktigt liksom ända sen man började köra fordon på det här sättet. Och inte köra formelbilar och sånt där. Så det har ju varit en bra skola tycker jag. Det har funkat väldigt bra. Hur svårt var det att kliva in från JRX-bilen som var lite annorlunda uppbyggd jämfört med vad Lights-bilen är? För Lights-bilen var ju betydligt mycket mer riktig rallycross-bil än vad JRX-bilen var. Hur svårt var det steget från lilla JRX till stora Lights? Ja, det var inte så stor skillnad. Visst är mycket mer power i en Lights och så här. Men det var fortfarande fyrhjulsdrivet som jag växte upp med under 2 år. Och komma till en ny fyrhjulsdriven bil, lite mer power. Så det är klart, det blir ett annorlunda steg. Men ganska fort anpassar man sig. Och bilen är ju, vår person 208 Lights var ju väldigt bra. Och så här, och vi fick väldigt bra förståelse ganska tidigt för bilen. Men det är klart, det är svårt att tampas med till exempel Kevin Eriksson som hade kört ett år innan när jag kom in 2014. Men vi tog det till ett SM-guld till slut, så det var väldigt förvånande och roligt. Den säsongen började faktiskt ganska bra redan på din Knutstorp. Mm. Vad hade du själv för förväntningar inför premiären? För det var ju fortfarande väldigt, väldigt färskt när du väl kom ner till din Knutstorp och stod på pallen direkt. Ja, det vi sa på i husbilen på vägen ner, jag hoppas att få någon pallplats under säsongen, kommer ihåg. Men och direkt gå ut och bli två efter Kevin och tog mycket mästerskapspoäng. Det var väldigt förvånande och mycket, ja, väldigt stor media blev det ganska runt om. Så det var mycket roligt, men sen att gå till andra tävlingen och vinna i Arvika, det var något som jag inte hade räknat med på långa vägar. Hur var det som person att hantera pressen? För det var ju faktiskt ganska mycket media, ganska mycket tryck direkt när det gick så bra i början. Var det svårt att hantera den stora framgången som det var direkt? Svårt och svårt. Jag tror inte riktigt jag hade förståelse för kanske hur mycket det var. Och det var mer fokus på att köra och bygga upp ett bra team. Och jag tyckte det gjorde vi väldigt bra. Och sen mot slutet av säsongen när det kom lite press här mot Sovall och så har man ju kanske tur att man har haft en familj som har haft ganska många mästerskapschanser under året, så då fick man en del hjälp där och jag tyckte vi hanterade det bra. Och vi hade inte så mycket press i EM, vi hade missat 2 första tävlingar och så var det bara att köra på liksom. Så under första året 2014 så var det inte så mycket press tyckte jag, det kändes som, men sen mot 2015 då liksom var ju förväntningarna där, för det visste man ju att nu förväntar sig alla att man ska vara där och vinna igen och kanske helst ta båda medaljerna, så då blev det direkt mycket svårare. Men det är så man ska lära sig hantera också, för förhoppningsvis kommer det fler möjligheter av det i framtiden. Du fick ju faktiskt flyga lite på egna vingar första säsongen också. Mm. Finaldeltävlingen, då var ju övriga teamet faktiskt i Frankrike på en VM-tävling. Ja. Hur var det att kanske liksom inte ha någon riktig stöttepelare som var där och liksom hjälpte en på plats? Det var ganska speciellt. Man hade ju liksom aldrig varit på en tävling utan familjen, och när det blev så, vi hade ju person fabriksteam då under 2014, det var första året, och då är det klart, då kan ingen komma till SM och vara med mig som de gärna hade velat, men det är ju så det är, och Timmy körde ner i Frankrike, men det var, jag hade med mig mormor och morfar i alla fall till Solvall, och det var ganska speciellt, eget team så här, och ta hand om ganska mycket själv, jag kände en del ansvar, men som tur är hade vi en bra grund att stå på från hela året som vi hade byggt upp, och det funkade väldigt bra, och vi kanske inte var snabbast i Solvalla, men vi körde taktiskt och tog hem ett SM-guld, så det var det som var viktigast. Var det det som var det viktigaste den säsongen också? Hela tiden bara fortsätta ta små steg? Kanske inte bara gå för varje seger och försöka sabotera någonting, utan bara ta små steg och små poäng hela vägen? Ja, precis. Jag tror att bara liksom köra och försöka nå nya mål personligt, så fokuserar man inte på poängen i det här sättet. Och placeringen och vara först och känna pressen att om till exempel nu Kevin hade vunnit sitt tid och man var tvungen att vinna själv, det kände man inte riktigt på det sättet, utan det var mycket mer avslappnat. Och jag tror vi har sett det, samma tendens vid Thomas Bryntesson under 2015, att komma in utan press, det är inte lika svårt som att köra andra året med mycket förväntningar. Så jag tror vi kommer se kanske ungefär samma tendens på honom i år som jag hade 2015. Ja, är det så? Alltså det där, när alla vet att man är snabb och pressen ökar, blir det så att man själv kanske tänker på det också då? Att man kanske låter hjärnspökena komma in lite innanför skinnet på en? Ja, det kan väl hända. Vissa är väl lite säkert kanske tänkt på det mer, men jag tror till 2015 för mig då, så försökte jag använda mental träning, och det tyckte jag gick bra i början, men sen så tror jag inte riktigt var mogen nog för det, och tänker man tillbaka på det och kollar så tror jag inte riktigt jag behövde det, men det är ju bra att prova i alla fall, och nu har vi provat och det funkade inte riktigt
i alla fall just nu. Det kanske är mer behövligt senare om man slåss för en VM-medalj, men ja, det är svårt att säga, men jag tror att försöka fokusera på det man gör så bra som möjligt liksom, och då kommer det leda till något bra. Man försöker bara hålla sig lugn, tycker jag. Det är det som är viktigast. Du Erik, det är lite skillnad där. Den här grabben har inte ens körkort än och liksom börjar prata om mental träning och hela det köret. Det är lite annorlunda nu mot vad det var på den tid du började köra och var i samma ålder som Kevin. Det är inte riktigt på samma den nivån där det är sån elitsatsning med mental träning och hela det här köret till exempel. Nej, det har ju blivit lite. Det har tagit en del steg framåt och det blir ju lite yngre och yngre. Det känns ju, som du säger, det är ju några år sedan man var där man tog körkort. Så det känns ju som jag och Kevin, vi var ju teamkompisar förra året och jobbar ihop, så det känns ju som vi är ungefär på samma nivå. Men när han säger så liksom, eller när du säger så att han inte har körkort än, då inser man ju att man har ju varit med en stund faktiskt. Trots att jag inte känner mig så gammal än. Nej, så det är klart, det är ju lite skillnad. Och det är väl, det är ju olika för alla, det är klart. Hur man tar sig fram liksom, men det är ju som du säger, det har ändrat sig lite. Om vi tittar tillbaka på din karriär, då snackar vi liksom racing, vi snackar JTCC. Ja, jo, det har varit lite blandat. Det var ju, jag började med go-kart också. Körde det fram till jag var 17 år. Ingen sån riktig storsatsning i go-kart heller, utan jag åkte i Sverige, Sydsvenskan och lite sådär, lite större tävlingar och kämpa lite. Åkte Yamaha det sista då. Sen, ja, min far hade ju tävlat då, tävlar ju fortfarande, och även min bror i rallycross då. Sen blev det rallycross junior SM ett år där, 2007. Och det var mycket bra steg tyckte jag. En bra säsong, vi hade en görfin klass med, jag tror vi var 18 bilar i finalen. Grupp N-bilar med liksom bra, tyckte det var hög status på det där. Men tyvärr så blev det lite bortkastat av förbundet där, och vi fick inte köra ihop med stora SM som det kallades då, med supercar och det här. Så då dog ju klassen ut lite, och då byggde ju faktiskt Kenneth Hansen här ett par JTCC-bilar, och så hoppade vi på det. Åkte två säsonger där. Och det var ju, ja, om man tittar mot rallycrossen så var det mycket körning de två åren. Så det tror jag gjorde väldigt mycket, att man liksom fick köra mer bil. För det var ändå det, jag var 18-19 då liksom, jag hade ju inte kört så mycket bil innan. Så det var ju två ganska tuffa säsonger. Vi hade lite tufft med Citroengen där mot lite andra bilar. Men två bra säsonger, fick köra väldigt mycket. Så det är absolut ingenting jag ångrar, att man var i banracing där ett par år. Och just då under tiden så tittade man ju på banracing. Det var liksom man inne i det, och då ville man ju köra STCC liksom. Även fast det har varit rallycross hela min uppväxt, så har det aldrig varit som Kevin sa, att det har aldrig varit liksom bara rallycross man har fokuserat på, utan man körde i början liksom, kör man för att det är kul, och det är ju en hobby, och man kör vad man kan och försöker göra så gott man kan och jobba hårt liksom. Så det var två intressanta år, men sen blev det ju ändå ingen fortsättning i racing då, utan då hade min bror kört Super 1600 ett par år där och var väl lite nöjd med det, kände han, så då lyckades vi få ihop så jag kunde ta över den bilen, kan man säga. Och då blev det direkt ut i Europa då, och rallycross EM igen i Super 1600. Så det blev det två år där också. Det är ju som jag sa, man tittar tillbaka liksom, man fick åka två fulla säsonger i Super 1600 igen. Det var ju, ja, görstort då liksom. Det var ju det som farsan höll på med. Han körde ju Division 1 då, som det hette då, den sista liksom. Så det var ju, ja, då kände man ju lite att man kommer från en sån familj, som vi sa, man har lite fördel. Det går ganska fort upp där liksom, när man har mycket hjälp så, och bra support hemifrån. Så det var ju två bra säsonger i Europa. Tyvärr ingen medalj. Förlorade med en poäng sista, så det blev en fjärde plats. Ja, men det var ju inte lätt som ni var på egna ben och liksom ha en C2 som har gått några år och liksom stod ihop med Hansa alltså Motorsport, men att göra det själv med egna mekaniker och ja, kanske inte så mycket hjälp och kanske inte de, absolut inte de bästa grejerna, men att komma som fyra, som jag tror du gjorde, va? Mm. På
första året där. Det är liksom en jättestor prestation och jättebra gjort liksom. Det är verkligen helt sjukt. Man får inte bara tänka på placeringar ibland, utan det är prestationerna och slitet tror jag som har gjort att du kom vidare från det. För det är många som har lagt av från mot dem du körde mot, om de inte kör supercar idag som du gör. Så det är ju... Ja, jo, det är ju det. Ja, om man ser framåt så är det ju, var det ju kanske bra. Alltså det är ju, finns ju värre. Som jag åkte första året då, de tyckte liksom det gick bra. Året efter ville man ju vara med och slåss om guldet, och så kommer en sån som Reinis 90 sin, som aldrig har kört bil typ, och bara dominerar den säsongen. Men det är ju så, han kom in i ett bra team, Set Promotion där, som har liksom dominerat Super 1600. Och de var ju svåra. Jag kände ju, om man ska vara ärlig, så kände jag att jag fick slita som ett djur och göra liksom allt. Och det gick ju både på och över gränsen stundtals. Och det kändes som de bara åkte med, och det gick, jag hängde ändå inte med riktigt. Men som sagt, framåt nu så kanske det var, det har gjort att man fortsätter att kämpa. Och som Kevin sa, vissa, det är många som faller av liksom. Så det får inte gå för lätt heller i början. Kan man ju känna lite. Men Super 1600 verkar faktiskt vara en otroligt bra skola. För kolla liksom, Backerud, 90s, du, Kevin Eriksson, Bamanis, hela höret. Alla kommer från Super 1600 nu. Har det blivit så mer att den körstilen, de framgjusdrivna som ettriga bilarna, har börjat ta över lite? För förr i tiden var det mer de brutala chaufförerna. Det var lite mer att köra på sladd. Var det lite mer kirurghandskarna på att köra Super 1600 bil? Ja, det är det lite. Det är lite annorlunda. Jag tror att steget från Super 1600 till Supercar är ju kanske det lättaste eller effektivaste, eller vad man ska säga. Jag tror ju faktiskt det är lite svårare att komma från bakhjulsdrivet. I alla fall, det beror lite på vad man åker för bil i Supercar också. Alla är olika, men i alla fall som för mig, komma från framhjulsdriven in i en sån här Peugeot i Supercar liksom, det är ju, då tror jag inte att jag kunde fått någon bättre skola än Super 1600 liksom. Och nu har ju Lights kommit in och tagit över lite, det är också lite samma där, att det är också en bra skola och den är uppbyggd för att man ska bli förberedd till Supercar då. Så nej, det är ju absolut, jag tror, och som du säger, de som har blivit mästare och varit med i toppen i Super 1600 och gjort det bra har ju oftast hoppat in och åkt fort direkt i en Supercar liksom. Så jag tror absolut att det är, ja, det är nog enligt mig den bästa skolan så. Ni båda två har gjort hoppet från Super 1600, Lights, och sen upp och testa en supercarbil. Kevin, hur var första resan i riktig supercar, när man fick göra första starten och ställa sig på launch control och bara släppa iväg allting? Ja, det är rätt sjukt. Det är svårt att sätta ord på det, men det är en helt otrolig känsla att liksom trycka på för första gången. Det bär iväg något fruktansvärt. Och första varven, så kommer jag ihåg, och hänger man inte riktigt med ögonen på rakarna, för att liksom det bara sprutar grejer runt den, känns som, och det är helt sjukt faktiskt. Det är verkligen något som man måste prova någon gång, och det är riktigt, riktigt coolt. Berätta lite om den här finalen i Argentina där du fick som pris köra finalen för Olsbergs MBC-teamet. Var det en stor omställning att komma in till ett nytt team där det var liksom inte familj längre, utan det var mer att du kommer in som en riktig proffschaufför och bara ska göra den helgen? Var det lite speciell känsla? Ja, det var ganska speciellt. Man har ju varit med för Johansson under hela året, och det är liksom familjen där, och man är väldigt tajt med alla mekaniker. Men samtidigt så har jag känt Kevin och Andreas, Maria, liksom hela rallycross-livet kan man ju säga. Alltså, de har ju varit där sedan början, och Kevin och Oliver har ju liksom varit mina bästa vänner på tävlingarna, och de har man ju lekt med från att vara 10-12 år liksom. Och sen har Kevin som spotter i Argentina, det är lite speciellt om man tänker tillbaka på vad man har gjort tillsammans. Men att få en pris och köra en supercar, det är väldigt, väldigt roligt. Och det är inte många ställen som man kan få en chans att köra gratis liksom på VM. Och det är väl något jag är tacksam över. Och det gick jättebra. Vi tog det lugnt, liksom hade en test då i Loyac innan på regn, så det var ju lite knepigt och sådär. Men sen komma till racet, liksom, det är inga förväntningar på en, och liksom bara köra avslappnat, och vi tog det i vår takt och var inte snabbast på träningen. Det var jättesvåra förhållanden, det damma, och när den vattnade så blev det som halare än is faktiskt. Och det var svårt, men liksom Kevin vann det priset 2014, så jag hade bra hjälp av honom och liksom tog det i vår takt.
Och ledde tre gjorde vi. Tog starten och runda alla på ytten. Och sen tappade ledningen, men det gör inte så mycket. Vi var där för att lära oss och vi hade jätteroligt att komma till final till slut. Liksom, och precis bakom Ekström och Marklund och de där som kört hela säsongen och komma upp till final. Det var riktigt speciellt. Och sen resultatet i slutändan är inte alltid kanske det man hoppar ut på när man kom till final, men målet att komma till Erling var att komma till semifinal, och det gjorde vi. Vi kom till och med till final, så det var riktigt häftigt. Var det märkligt att sitta på startlinjen bredvid en person för ditt eget team? Var det en konstig känsla att liksom snegla över till axeln och så bara, ja, jag sitter i en Ford där det är en person bredvid och att man faktiskt ska spöra den bilen? Det är väldigt svårt att åka ifrån en person, det har vi sett till året, men att stå i heat 3 som jag gjorde, stod bredvid Davi och sen bara se, försöka vara så reaktionssnabb som möjligt. Man bara se då en halv bil längs så fort man släppte kopplingen i stort sett. Och sen försöka liksom komma ikapp och liksom, då tog han på ytter sen in i kurva 1. Men det är en väldigt speciell känsla att liksom köra mot de man varit med hela året. Det var väldigt speciellt, men jag visste liksom vilka gränser man fick hålla. Och Timmy var ju där för att slå som en VM-titel, men kom inte hela vägen, men liksom, man visste vad gränsen var. Man skulle inte strula till det för dem, det var liksom största grejen och sådär. Men vi tog det i vår takt, jag tyckte det var en bra helg liksom. Men det blev ändå lite boxning i finalen till sist där. Ja, lite boxning kanske det blev, men det var mest en racing incident. Det var riktigt tråkigt att de skulle förstöra finalen genom att vattna så mycket som de gjorde. Det blev så svårt att köra, så för en rookie kanske i rallycross så var det ännu svårare. Men vad jag från Timmy och de andra så var det liksom lika svårt för dem. Och att Timmy blir lite bry och sen liksom kommer jag av i kanske lite fel tillfälle så här. Men det går inte att göra någonting när det är så halt. Liksom. Det går inte att bromsa, det går inte att gasa. Det går knappt att styra liksom. Och köra ihop då var väldigt synd. Men så är det i rallycross ibland. Men det var en väldigt speciell tävling i Argentina, just med att ingenting funkade som det skulle. Inga kval på lördagen, de strök lite och allt det där. Var det svårt mentalt den tävlingen när det var så mycket omkastningar? Man visste ju nästan inte hur många kvalomgångar ni skulle köra. Nej, det var väldigt konstigt. Och jag tror Erik håller med. Han var ju mekaniker där borta. Och liksom var där på lördagen och på fredagen kört shakedown och så här. Och var taggad som tusen till lördagen och kört träning och sen bara, nej, ställde vi in hiten liksom. Det var så dammigt och jag tror i slutändan så var det riktigt bra att de gjorde det. Det var liksom livsfarligt faktiskt att köra i det dammet. Så de gjorde bra jobb till söndagen. Sen höll det liksom inte hela dagen. Det dammade till slut för mycket också, men man måste göra tävlingen klar liksom och avsluta den. Men det var svårt att vara rookie och göra den resan på en dag. Man liksom kände sig mot slutet av dagen och trött man var i kroppen liksom. Det är riktigt tufft att köra rallycross så intensivt så många gånger på en dag. Det är tufft, men det var riktigt roligt bara att vara med på en sån speciell tävling som jag tror många kommer ihåg. Som bara tävlingen i sig liksom, att det var bara tre hit bort i Argentina, allt var på en dag. Coolt att vara med i den historien. Du Erik, som Kevin är inne på, din roll här under säsongen i VM, spotter och Davisionet och med som mekaniker. Amen. Hur är den rollen i VM? Är man mest körsugen eller är man bara där för att liksom få ett team med Davi så att ni ska ta segern ihop så att säga? Alltså körsugen är man ju alltid på något vis, men det är inte så att jag kan inte säga att jag tänker på det, utan det är som du säger, då är jag där och ska hjälpa främst Davi då, så att han kan vinna tävlingen liksom. Och det är ju, ja, jag brukar säga att när man inte kör själv så är det ju kanske det så nära jag kan komma liksom. Och det är klart, det är lite speciellt att vara med och skruva och vara spotter liksom sådär. Men det är också väldigt roligt. När man inte kör själv så är det kanske det roligaste man kan göra då. Oftast är det ju mer nervöst att vara spotter och stå bredvid än att köra själv. Det är lite konstigt, men så är det faktiskt. Så det är ju, ja, jag har varit med på alla tävlingar och gjort hjälp till så gott jag kan med det då. Vi lyckades ju vinna två tävlingar med Davi och Timmy några till, så det har varit roligt då. Och det är klart, för mig som förare också så är det ju perfekt att kunna vara med så. Liksom jag är med i gamet och har koll på det mesta, så får jag inte köra själv så är det en perfekt roll liksom. Hur är du som spotter? Är du en taktiker eller en pushare?
Nej, nog mer taktiker då. Där vi är ju ganska lugn och sansad. Han är lugn och sansad som person, men ganska aggressiv som förare. Och inte sen på att sticka i nosen och ta den sista lilla centimetrarna. Så han, ja, det är ganska lugn. Det är många andra som är mer aggressiva. Han behöver inte så mycket push, utan han kör så fort han kan. Och lite till ibland. Så det är bra, tycker jag. Men det är klart, det är alltid lite skönt också. Man, jag vet ju lite som jag kör själv att det är skönt att ha någon som pratar lite och har lite koll och sådär. Så, men som sagt, det är nog ganska lugn så. Ganska lugnt överlag. Och det är också han. Han tycker att han behöver inte ha så mycket push heller, utan han vet att han ska åka fort och brukar göra så också. Så ja, men det blir ju lite, man får ju ha en liksom en dialog innan hur man vill lägga upp det och så där. Det blir ett samarbete. Väldigt intressant att vara med om det faktiskt. Har det blivit några stora missar emellan på vägen, eller har det flutit på bra? Nej, det har flutit på bra, tror jag. Det är nog inga större missar egentligen alls. Sen det är klart, det händer väl att man går in på jokern och kommer ut precis bakom någon och så där någon gång. Det, men det, man kan ju aldrig förutspå allting liksom. Men annars så tror jag vi är ju fler liksom där och kör inte i samma hit. Kör inte Timmy och David i samma hit, så försöker vi ju samarbeta liksom och göra allt för båda liksom så. Så jag tycker att vi har ett bra system och jag tycker att det funkar bra. Inga stora misstag så faktiskt. Det låter som en ganska bra grej överlag. I Rally X nu så har vi några nyheter till säsongen 2016, där du bland annat har testat en av dem sedan innan. Och om man vinner Rally X Lights så får man åka en Lights-tävling i Las Vegas. Du har ju provat just Supercar Lights i Las Vegas på gamla sträckningen vid SEMA Show. Berätta lite om hur det var att åka det äventyret i Las Vegas, för det gick ju ruskigt bra för din del också. Första testet är ute i Lights-bilen. Ja, precis. Nej, det var efter 2013 där. Jag hade åkt klart säsongen i Super 1600. Och så hade ju Lights-serien en sån testdag på Kinnekullering. Och jag hade väl inte egentligen tänkt att vara med där. Men sen, det var ju dagen efter tävlingen på Kinnekulle SM-finalen där. Så då sa Andreas, du kommer väl hit och kör då. Så jag gjorde det. Fick skjutsa runt Sebastian några varv där. Han var livrädd säkert. Nej, men det funkar bra. Vi hade ju inga tider, men alla sa att det såg bra ut och kändes bra sådär. Så då, ja, lyfte lite frågan med Andreas, fan det vore kul, det är ju någon tävling kvar i USA där. Och så jobbade vi lite på den några veckor där och sen stod vi där. Så det var ju ett äventyr bara det liksom, och då hade jag aldrig kört fyrhjulsdriven tävlingsbil så eller någonting. Och då visste man ju så här, det var lite nervöst, jag tror vi körde 6 varv eller någonting test liksom innan. Med Lights-bilen och den var lite ny och så där. Jag visste ju att de hade kört i USA, Sebastian och Kevin och alla de här, hela säsongen, så jag tänkte det, ja. Men vi åker väl dit och ser vad som går att göra liksom. Och det gick ju bra. Det var lite små problem med träningen i början så, men sen när det började bli race så var vi med där. Vann heatet och fick stå i första led in i finalen. Och då hade ju Joni Wiman hade ju vunnit alla tävlingar innan det. Så jag tänkte då när jag stod bredvid han där att nu, det borde ju komma hit och slå han. Det var ju vart perfekt, eftersom ingen annan lyckats med det. Men det blev lite tajt i starten, så jag var trea ut efter Sebastian och så lyckades jag ta mig förbi han på jokerspåret där första varverna. Och sen hade vi en kamp där, eller jag var först och han var bakom mig. Och låg på hårt, så jag fick åka lite defensivt, så då fick Wiman dra iväg. Men det blev ju en andra plats. Så alltså, det var ju över förväntan då. Som sagt, jag visste ju att de hade kört hela säsongen i den här bilen och jag hade knappt aldrig suttit i den då. Så det var... Men det funkar bra. Det är roligt att göra det äventyret och dra dit liksom. Det var ju stor grej hela, bara var det liksom. Och så att det gick så bra, det var ju... Och då kände man väl lite, när jag kände lite att jag var nöjd med Super 16 då, ville ta klivet framåt liksom till Lights eller Supercar upp då. Och då fick man lite kvitto på det redan i slutet på säsongen att man... Ja, det här kanske finns någon framtid här. Så det kändes ju bra. Väldigt rolig resa att göra så liksom.
Boys, vi får spekulera fritt då. Vem får ta den där Relic Slides-platsen och åka till Las Vegas framåt hösten? Är det typ Tobias Brink som ska försvara sitt guld och kunna göra det igen? Eller finns det någon annan i pipeline som kan vara med och hugga om den där Relic Slides-titeln och få åka till Las Vegas? Jag tror att nu börjar det svåra komma in för Tobias. Liksom, han ska försvara SM-guldet precis som jag försökte göra. Och nu som vi sa innan, att det är nu det svåra börjar och liksom hålla nerverna på plats. Alla förväntar sig att han ska kanske vinna igen, för han har gjort det en gång. Och jag tror det blir riktigt tuffa, men förhoppningsvis så hoppas jag att se Oliver Eriksson köra i SM. Men det är inte så många förare tycker jag som är lite officiella än, så det är lite svårt att spekulera tycker jag. Men Tobias är ju riktigt snabb, så han har ju helt klart en möjlighet att ta den platsen. En annan grej som är nyhet inför nästa säsong, det är de här nya däcken som båda ni har provat, Cooper-däcken. Hur är de att köra kontra de Yokohama-puckarna vi hade innan i Relix? Ja, det kommer ju bli absolut positivt, det bytet. Jag provade ju båda under förra året och det känns ju lite som att alla bilar, eller de flesta bilarna, är ju utvecklade på, eftersom Cooper-däcket eller Avon som det var förut, det är ju det som har använts i rallycross sen, ja, rallycross start begynnelse liksom, nästan. Så det känns ju som, det känns som att hela sporten är nästan lite uppbyggt på hur det däcket är uppbyggt. Så det är klart, det är ju alltid så, märken hit och dit, och när SM och i USA har man ju kört på det andra däcket, och jag, det är klart, det går ju ställa om bilar och sådär, men det är ganska olika däck, och jag tycker att så som rallycrossen är som sport och hur vi kör bilarna och allt sånt där, så är Cooper-däcket ett mycket bättre alternativ. Så det är absolut positivt att det blir byte till det. För det du har pratat om, Erik, innan, är ju hur bilarna har använt däcken sen tidigare. Både du har ju spekulerat lite om att både Olsbergsgänget och Lukas Wahlfridsson lyckades hitta någonting i setupmässigt som fick deras bilar att jobba Yokohama-däcken lite annorlunda mot vad du fick din bil att jobba på just Yokohama-puckarna. Ja, jo, men det är klart, det är ju lite så. Person, den är ju utvecklad på Cooper-däcken endast, och det är klart som Olsbergs Fordarna, de har ju kört på Yokohama-däcket mer och har mer erfarenhet av det, så det är klart att de låg lite före i inställningar och sånt och vet hur det ska jobbas. Och de är ganska speciella, och tyvärr då så kanske personer var lite mer åt Cooper-hållet, men alla bilar går ju ändra på. Jag tyckte vi var ju med i farten då liksom, så det var ingen katastrof, men så är det klart, så som du säger, de har mycket erfarenhet av det, och kanske vissa lägen hade lite fördel av att de har jobbat mycket med Yokohama-däcket. Men det är ju bara spekulationer, jag vet inte hur deras bil var uppbyggd heller. Så. Men det är klart, det är lite så kan det nog vara. Men jag tycker ändå det är positivt nu att det blir byte. Kevin, hur känner du? Nya däck, du har ju provat båda två här också. Ja, vi körde ju Yokohaman där på SM, och vi hade ju Cooper-däcken här på EM, och helt klart så funkar ju, jag tycker nästan alla bilar funkar bättre på ett Cooper-däck. Yokohaman är inte gjort för rallycross, det har ett sätt så att den har högre grepp till en viss punkt, det som heter racing-däck, och sen när du är uppe på toppen här och går över så tappar du jättefort allt grepp. Och i rallycross som är bra, lite åka på lite sladd och lite sådär, då funkar inte det här däcket. För det är liksom gjort som en racing, åka linjer hela tiden utan att släppa och så. Men Cooper-däcket är lite mer, du kan ligga brett men fortfarande ha väldigt mycket grepp. Och du har liksom inte den här kanterna på däcken som gör att det får högre grepp, liksom kurva. Men du har en overall liksom på alla körstilar med grepp, och det är rallycross behöver. Man ska kunna köra som Petter Solberg gör, liksom rallystuket, eller som Timmy gör, kör verkligen racing. Så det funkar jättebra på båda, så jag tycker det är jättepositivt både för supercar och för lights, så jag tror det blir väldigt bra. Hur sätter du det på skalan mellan körstilarna? Om man sätter Petter Solberg till vänster, Timmy Hansen till höger, vart hamnar Kevin Hansen på den skalan ungefär? Ja, jag är inte som Petter Solberg i alla fall, helt klart. Min teori är att det går fortast att köra som Timmy gör, så jag är väl, om Timmy är en 10 och Petter är en 10 åt båda hållen, så kanske jag är en 9 på Timmys sida. Lite mer åt pappa, så jag är ganska lik pappa, lite ställ får man ha ibland, så, men det beror helt på banan. Ibland så måste man köra som Petter och ibland måste man köra som Timmy, så det gäller att kunna göra båda, så ja, det
Det, körstilar, det är något man får lära sig av båda grejerna. Erik, på den skalan, vart hamnar du någonstans? Solberg eller Hansen? Jag är väl mer åt Hansen också, men kanske några snäpp neråt där och lite mer aggressiv kanske. Och det är väl både för- och nackdelar med det. Men vi har jobbat ihop och Timmy och Kevin har ju varit med på alla tävlingar jag har kört så vi har ju liksom alltid haft, vi har lite samma idé och diskuterar allting så liksom. Så det är klart, det blir ju lite i slutändan när man sitter i bilen så åker vi ganska lika och vi har ju en idé hur det går fortast liksom. Så ja, jag tror väl i grund och botten är ganska lika så. Men ja, som sagt, både för- och nackdelar, men ibland så är jag kanske lite aggressivare än de två. Vi ska gå igenom era 2015-säsonger i Rally X. Vi började med en premiär på hemmaplan i Skövde där jag vet att båda ni två var brutalt sugna på att verkligen lyckas framför hemmapublik, alla sponsorer, hela det köret. Mm. Men för båda två så slutade tävlingen absolut inte på det sättet ni ville. Kevin, du ledde finalen innan det blev tekniska problem och Erik, du i finalen hittade inte riktigt in i det hela. Nej. Hur stor var besvikelsen när det inte riktigt gick vägen på hemmaplan? Det är klart det var lite tufft. Vi var ju som du sa ganska taggade innan och ville göra bra. Liksom det premiär på hemmaplan och ja, som för mig, det var ju nytt, ny klass liksom, och åka en hel serie och sådär. Det var ju, man ville ju göra det bra liksom. Och jag kom ju dit, det är lite svårt för mig också. Jag visste ju att som främst Kevin och Sebastian då, de har ju åkt en del och kört väldigt fort i en supercar. Så jag visste ju att det är liksom, det är en bra värdemätare. Och vi var ju, ja, vi var med ganska snabbt. Jag hade ju, tyvärr fick jag ju bryta första hitet där efter en liten startsmäll. Men hit 2 och 3 så hade jag ju andra tid efter Sebastian, om jag inte minns fel. Så vi var ju med på fart där, det funkar bra. Sen till semifinalerna och finalerna så blev ju banan sämre och sämre. Och jag vet, jag sa ju någon gång efter att det är det sämsta jag har kört på någonsin. Det stod även i tidningarna här omkring. Så det var väl inte så positivt, men det var ju sant faktiskt. Det var riktigt dåliga förhållanden om jag ska vara ärlig. Och tyvärr till finalerna så, ja, det är lite orutin från mig. Jag skulle kanske bett om att få en lite högre bil som klarar. Det var ju väldigt spårigt om man säger, det var det som var det största problemet. Så jag sa ju bara, så man hade ju inte riktigt kontroll på bilen för det drog åt alla håll. Det såg ut som motocrossbana liksom. Så det var ju svårt. Och då är det klart, det var ju lite orutin från min sida. Hade man kört mer så hade man ju insett att kanske man måste göra det här med bilen eller så. Så det är klart, det var lite svårt. Och lite besvikelse då som du sa. När man kommer in ny så det funkar bra. Åkte fort på varvorna liksom. Och sen till finalerna så gick det inte riktigt så bra. Men det blev ju en fjärdeplats till slut. Och jag fick ganska bra med poäng eftersom det gick bra i hiterna så. Så det var ju inte katastrof. Men det är klart, man hade ju sett framför sig att vi kom där till Skövde och hade en kanontävling och var på pallen bägge två liksom, och sen kom ingen på pallen, så det var lite surt. Det var, vi hade ju ett nytt team förra året i SM, det var ju senast var i SM, det var väl när pappa körde kanske mot 2010 och sånt där, så det var ju väldigt länge sedan. Vi startade ju upp hans talent development för 2015 och det var liksom första racet, nya mekaniker, ett nytt tält och liksom, det blir nya förhållanden och det tar ju en tid att vänja sig och kanske alltså mot säsongens slut så lärde man sig och fokusera mer mot setup och då behöver man inte känna den här nya känslan och ta in nya grejer, utan då blir det ju mer uppstyrt och det är ju liksom en teammiss att vi inte hade en bra bil nog i Skövde för Erik, men det är så rally kan jag säga. Och sen mot Arvika, Strängnäs och Kalix så hade vi mycket bättre bil och då gick det direkt bättre. Och Erik hade fått en hel tävling i ryggen och då går det ju... Ja, det är rutin och det skaffar vi oss, tycker jag, bra efter första tävlingen där. Och även om det inte resultatet var det bästa så var det ju ändå bra kämpat första tävlingen, tycker jag. Vad var det, Kevin, med dig och dina hjul den här säsongen? För att först och främst i Skövde så gick det ett och i Strängnäs gick det ett på ett ganska brutalt sätt båda gångerna. Ja. Var det bara rent missflyt båda gångerna? Lite missflyt får man säga att det var. Skövde så är ju banan, det blir väldigt dåligt och man fick åka på lite Petter Solberg-stil och åka lite på sladd. Så det är mer rent missflyt att man träffar jordbanken kanske. Ja, man har åkt på ett sätt hela helgen och till slut i finalen på andra varvet i ledning med 2 sekunder redan så ska hjulet
liksom gå av i hjulbultarna. Och det var samma som hände i Strängnäs, att hjulbultarna liksom går av, och det är ett konstruktionsfel från lightsfolket, och det är väl tillfixat nu, så det problemet är verkligen klädd till dem, att de tar in sådana grejer och fixar problemen, och till 2016 nu så kan man nästan garantera att det inte kommer finnas samma problem. Så det är riktigt roligt att se att de tar upp sådana grejer och löser problemen. Men för min säsong i SM så var det ju det som gjorde att det gick riktigt tungt, och som i Skövde, då var vi var värst i heaten, vi tog alla heaten och utom ett, och Sandra var före, men i semi, vi tog semin i Skövde och sen i finalen sist, så det var lite synd. Och sen i Strängnäs så skete sig med hjulet i andra heatet, och då blev det inget bra tredje heat, och i semi så hade vi ingen koppling, och då får man gå på startmotorn i starten, och då är det inte lätt att köra, men 12 poäng efter två race och 3 kvar, och ta in 4 poäng varje tävling på Tobias var väldigt svårt, men det gjorde vi, och sen i Solvalla ledde vi med 4 poäng inför semifinalen, och sen lite misstag från mig och så där i semin så blir det SM-silver, men att komma tillbaka från 12 poäng bakom till 4 före är ganska bra prestation på 3 tävlingar, så det är vi nöjda med. Erik, din säsong, den gick ju om inte annat än sämre i Strängnäs. Alltså en svart flagg i finalen där. Mm. Det blev lite boxning med Linus Westman. Ja, det var väl, jag vet inte vad man ska... Jag tycker det har varit som i Strängnäs, det är bra körning liksom. Det är ju tufft och alla är ganska lika och sådär. Så det blir ju... Men i hiterna så är det oftast bra körning. Och semifinalerna kanske lite tuffare. Men sen till finalen så blir det på något vis... Då är det ingen som... Då lämnas hjärnan inne i tältet på något vis lite. Och jag ser väl... Ja, det var ju kaosartat första var där. Om jag ska försvara mig själv lite då, så tyckte jag att den där Saben körde på allt och alla där. Jag fick ju en efter 3 meter, så fick jag en smäll i sidan. Och sen... ja, tror jag han lyckades köra på alla där ett tag. Men sen tyvärr så... Ja, ut på andra varvet så låg jag bakom och försökte köra om, och sen viker han in på jokern då, och då slog vi ihop och han snurrade, så det var absolut inte meningen. Jag hade aldrig kört på någon medvetet så och kommer nog aldrig att göra. Så det var otur, och det var synd för han också. Han hade ju bra, låg bra till där och körde väldigt bra också. Så tyvärr då så blev det ju en flagga. Ja, det är väl inget... Det är tyvärr sånt som händer ibland, och det är ju som jag sa då också, alltså, jag hade göbra fart där också och kände väl egentligen där att om vi får liksom köra fritt så åkte jag nog nästan fortast, kändes det som i Strängnäs. Så det, när det blir till final så fick lite box på första varvet där och tappade lite, och kände att liksom det är bara full fart framåt. Jag åkte inte dit som jag sa för att bli 3 eller 4 liksom, utan jag ville ju vara med eftersom det har gått så bra dagen innan. Så det var synd att det blev som det blev för oss alla. Men som sagt, det var ju där, kanske efterhand nu, så var det ju där som jag tappade lite för mycket poäng då. Mot, om man skulle se mot guldet i slutet. Men det är klart, så är det ju. Jag åker dit för att försöka vinna tävlingen liksom. Det är inget jag kan titta efterhand och se att det hade varit bättre att göra så där. Jag kan inte ändra någonting nu, så tyvärr så blev det som det blev. Men med facit i hand, hur smakade det där SM-silvret som det faktiskt blev i slutändan? Är du liksom nöjd med säsongen så här med facit i hand, eller känner du fortfarande att det var det där lilla extra mot guldet som fortfarande ligger någonstans i bakgrunden? Ja, alltså det gör man ju alltid. Det är ju, man är ju inte nöjd förrän man får guld liksom. Men det är klart, i slutändan där så jag var ju ganska långt efter, så det blev ju lite att säkra hem det där silvret liksom, för Kevin fick ett ganska bra försprång. Jag tycker som vi sa förut, de sista 3 tävlingarna där, så tyckte jag vi visade att, liksom, att jag var med och värd att slåss om det där guldet. Det gick ju bra i både Arvika, Kalix och Solvalla till slut då. Så alltså, det är klart, nu när man tänker på det så är ju ett silver SM bra, och det är ju något som jag är nöjd med. Absolut, men det är klart, man, det är ju som vi säger, det saknas ju det sista lilla. Man tycker att det borde ju varit ett guld egentligen då. Men det är ju som sagt, det är första säsongen och i första hela säsongen i Supercar, så det, man kan ju inte
ha för stora förhoppningar heller innan. Men som sagt, det kändes bra. Jag tyckte vi åkt fort och gjort det smart. Och jag har fått köra mycket bil. Lärt mig massor och det har liksom gått steg för steg framåt hela tiden. Med min körning och med utveckling på bilen och inställningar och sådär. Så det är allt, jag är ju supernöjd liksom hela säsongen. Så sen är det klart att få ett silver då. Det är ju alltid kul att få en medalj liksom. Men guldet hade ju smakat lite bättre. Kevin, känner du på samma sätt att det var kul att få ett silver, eller var det fortfarande det missade guldet som jäckade? Jag tror just i år förresten är lite speciellt för min del. Kanske inte resultatet som är det man tar med sig kanske för framtiden, eller jag tar inte direkt med mig att den missade guld eller något sånt heller, utan vi har lärt oss väldigt mycket år och det var nyttigt för min karriär i framtiden. Även om man var 17 så är det stora grejer som jag hittade i år som är viktigt för mig att veta att hur man ska ta sig an en tävling i framtiden. Och det här med mental träning, som jag sa innan, det kanske var lite tidigt för mig att ta det där nu, och nu har vi lärt oss att det är på ett sätt att jobba över att ta oss när det kommer till tävling, och det är väldigt nyttigt att veta det redan nu vid 17 års ålder hur man kanske borde ta an en tävling. Så nej, det var det vi tog med oss från i år, och det är skönt att veta att man fick ett SM-silver också på allt det man fick med sig information. Nästa säsong då blir ju SVT. Det blir liksom en rallycross-hubb i Sverige för att synas. Både VM och RallyX på samma plattform. Hur viktigt är det att synas så man kommer ut så mycket till alla? För att menar, ni blir ju namn hos folket allihopa. Kevin Hansen, Erik Ferén. Man kommer ut och syns mycket i stugorna. Hur viktigt är det att ha SVT i ryggen? Jo, men det är ju superviktigt. Alltså. Det har ju varit göbra upplägg på SM och RallyX i år med SVT. Och att de får VM nu också, det är ju... kommer ju bli ännu bättre för bägge serierna och hela Sverige liksom. Jag tror ju att rallycrossen har ju varit på G några år, och nu tror jag att det kommer verkligen ta fart liksom på riktigt, och folk överlag kommer att uppmärksamma det så som vi alltid har hoppats att det ska liksom. Så att det är ju viktigt. Det är ändå det största TV liksom vi har i Sverige, och alla kan se det, och alla tittar på SVT på något vis, känns det som. Så jag tror att det kommer att höja sporten, framförallt i Sverige, något enormt. Har du märkt av någonting av det här första säsongen nu, att har du blivit lite mer av ett namn även här i trakten nu när man har varit med i RallyX och liksom tagit klivet en hel säsong? Jo, men det är klart, så blir det lite. Och det är väl som jag då, som åkte ITCC, det är lite lägre nivå och sådär, lite okänt. Och sen direkt ut i Europa och körde Super 600. Man, jag har sagt den en gång, man blir lite bortglömd där hemma liksom. Så det var lite också tanken när vi kom hem och tog steget och åka SM och sådär. Att bygga lite i Sverige liksom. För det är ändå här sponsorer och sånt kommer ifrån och allting liksom. Det är viktigt att synas på hemmaplan också. Så det är ju, jag tycker fler kanske borde tänka lite så. Så, men det är klart, absolut, det har blivit så. Man har ju fått lite mer och folk här hemma i Sverige. Jag kanske liksom, när jag åkte 2 år i Europa där, det var ju bra steg utåt och man fick lite namn runt omkring så i rallycrossvärlden, men man blir lite bortglömd i Sverige. Så det har varit absolut bra. Många har fått upp ögonen för en lite här hemma. Så det är absolut viktigt. Kevin, på 2 säsonger, du har ju verkligen byggt ett namn. Hur har det varit med det trycket nu? För att jag menar, det är bra drag på både sociala medier och runt Kevin Hansen, att alla har koll på läget. Är det lite svårt att hantera, eller är det bara kul att det är liksom så mycket hype? Nej, jag har fått det i början när man kommer in i rallycrossen, så får man väl lite gratis liksom att man är Kevin Hansens son och att Timmy körde så här. Så att i början så är det ganska lätt, eller var det ganska lätt, och kanske att folk visste vem man var lite så. Men nu så har man ju visat att man är en riktigt bra förare också, att det inte bara är Kevin Hansen som är son till Kenneth, utan nu är man liksom en ordentlig atlet och Red Bull och fabrikskontrakt med personer 2015, och det är verkligen roligt att det går så bra och att folk följer det. Nu har mot 5-6 tusen följare på Instagram just nu och 4-5 på Facebook, så att ha många följare som supportar den, det är väldigt roligt. Och jag tror just Erik har sagt att bygga sitt namn i Sverige, och med SVT som har kommit nu till VM och som har RallyX, det är väldigt viktigt att få ett namn i Sverige. Det är det liksom
Det är det som är det som gör grejer. Vi ser på idrottsskalan så hade vi inte en enda nominering från bilsport, utan det är väldigt tråkigt, men jag tror under 2016 så kommer det byggas upp mycket mer när alla hushållen i hela Sverige som har tv kan kolla på rallycrossen. Så jag tror det är väldigt viktigt, och nu gäller det bara att vara med i toppen så man kan få lite media på nyheter och så. Men det är bara ligga i, och det är kanon att SVT är så taggade på rallycross verkligen. Vilken enligt er är världens bästa rallycrossförare just nu, Erik? Ja, det är väl Peter Solberg, det går inte att säga något annat. Två raka VM-guld talar ju för sig själv liksom. Och han har gjort det bra. Jag är övertygad om att han kommer få det tufft i år. Så jag tror inte på en trippel. Det finns många andra. Jag tycker också, det är klart man är nära Timmy och så, men han har gjort det enormt bra liksom. Och tycker han är komplett som förare så, och visat liksom att han verkligen hör hemma. Och är ju den som utmanar Petter och kommer att göra, tror jag. Men det är klart, det går inte att säga något annat än han har ju två raka VM-guld, Petter, så det är bra gjort. Kevin? Ja, det är 2014, så är väl ingen snack. Petter Solberg är världens bästa rallycrossförare, och kollar man på resultaten så har han varit väldigt stark hela säsongen under 2015 och gör väldigt bra första fyra tävlingarna och tar så mycket försprång mot alla andra. Men sen efter tävling 4 när vi kommer till bokstudiet, så tycker jag att personen liksom, den har tagit nästa kliv och nu är bilen där den ska vara, och då ser vi direkt att som David tar vinsten. Så då liksom ordning på bilen, och efter det så visar Timmy enorm styrka. Så kollar man på resultaten och kollar man på hur han jobbar som förare i vardagen, så är han helt klart världens bästa förare just nu. Om ni fick byta bil med en av era konkurrenter, vilken supercar skulle du välja om du inte fick åka Peugeot i VM? Jag vill ju prova Petter, för han har en jäkla bra motor där, så det var roligt. Jag tror det är väldigt svårt att köra en bil, han är ju extrem på setupen Petter, men den vill man gärna prova. Jag har ju provat Allspice bil och sådär. Och det är väldigt annorlunda. Man kan ju helt klart säga att det inte ens är i närheten av vad person är. Men Petters bil var roligt att prova. Det är ändå hamnat av VM-guld där, alltså. Helt klart vill man prova den. Erik? Ja, nej, men det är samma. Det är ju lite så. Det har man ju faktiskt tänkt någon gång att det skulle vara kul att prova den där liksom. Eftersom speciellt att den är så olika mot person som man har kört själv. Så det har ju varit, ja, som sagt, man tänker ju ibland liksom, fan, det vore kul att prova den där och se hur det är liksom. För ibland så får han det ju att se lite enkelt ut, kan man tycka. Så absolut, så är det ju den. Jag tror alla de andra bilarna är ju ändå ganska lika Petersen, och den som sticker ut lite liksom. Så det har varit kul att ta några varv. Vilken är den roligaste banan i världen kontra Sverige? Vilka är de två roligaste banorna där? För mig har jag alltid sagt att det är samma, att det är Piteå och motorstadion. Jag åkte junior-SM där 2007 då, som sagt. Där har jag alltid sagt att det är den roligaste rallycrossbanan jag har kört. Men om man ser i världen så är ju Ungern en favorit, alltså. Det, som tyvärr inte är med i VM längre. Det är väldigt speciell bana. Det finns ju inga avåkningszoner någonstans, och det är liksom när man åkte Super 16 där, det känns ju som man är, får vara liksom på tårna hela tiden, och det känns, det är lite man eller mus liksom. Det är nästan som man är en rädd stundtals för banan liksom. Annars tycker jag det, tänker man inte på det. Det är en del som frågar ibland liksom, är det inte, tycker du inte det är läskigt att åka så här fort och så där, och det är liksom, men det tänker man aldrig på. Men det är i Ungern, då känner man lite att när man kommer i mål liksom, det är fyra varv flat out och så kommer man in liksom, då är det nästan som man har lite puls, för att det bara är så häftigt att köra banan liksom. För minsta lilla misstag någon centimeter så sitter du i muren eller i ett räcke eller i en jordvall liksom. Så den banan i Ungern där, den är riktigt häftig. Det är väl lite som Monaco i Formel 1 och köra i Ungern. Det är tajt mellan murarna. Det är det verkligen. Men inte riktigt samma glamour att köra i Ungern som att köra Monaco GP kanske? Nej, det är nog lite skillnad. Det är synd att den banan försvann. Men jag förstår ju varför den försvann också. Den är ju inte säkerhetsmässigt den bästa. Men det är kul att ha kört där faktiskt. Absolut. Kevin, roligaste banorna? Sverige och Europa? Eller världen? Ja, det är svårt. I Sverige så tycker jag nästan
Arvika tycker jag är väldigt rolig. Kalix, den är rolig. Och det är liksom, den bilen vi hade där i vår pass, det var liksom jätteroligt att köra den banan då. Men sen i världen, jag har inte kört på alla VM-banor så, men svårt att säga, jag har ingen riktig favorit, jag gillar alla. Det är aldrig så roligt, så det är svårt att ha en favorit bara. Det är svårt. Vad är störst enligt er i paritet? Är det att vinna Höljes eller att vinna Lohiak? Ja, det är svårt faktiskt. Det jag skulle kunna säga, det är ganska lika. Det är klart, det är på något vis för oss som är svenskar så är nog Höljes större. Mm. Det får man nog säga. Det är ju en liten sån där som alla drömmer om, tror jag, lite. Att vinna i Höljes liksom. Mm. Men det är klart, som, ja, typ som Timmy som kör för franskt bilmärke och så var nog Lohiak väldigt stort också. Mm. Och det märkte vi ju när vi var där att det var en stor grej liksom. Ja, det exploderade verkligen när vi var i Lohiak. Det liksom stod folk många timmar efter vi hade vunnit bara utanför tältet och kolla liksom. Så det är speciellt. Vad hände 2016 för er? Jag vet att det liksom, det pratas lite om planer i bakgrunden här, men det är grejer på grej. Kevin 2 år i Lights. Det pratas om att det är dags att liksom ta steget. Men vad är era tankar? Vad vill ni göra 2016? För jag antar att det liksom är, det är supercar som gäller. Alltså det är alltid där huvudet sitter, så att säga. Ja, vill man. Man är ju sugen. Och det är liksom målet liksom hela karriären är ju att vinna ett supercar VM-guld. Det tror jag för båda av oss. Så klart man vill ta några steg på stegen och komma närmare det. Men det är väl liksom, man tar ju det man får och det är inte lätt. Och det är pengar som styr mycket. Eller allt i stort sett liksom, så det är svårt att få ihop en supercar-satsning om vi kollar på ett VM, det är ju flera miljoner, och det är samma EM och SM, så går det väl upp mot någon miljon också liksom, så att få miljoner i väskan och komma med, det är inte lätt, men klart, man vill ju ta nästa steg på i trappan och liksom komma närmare sitt mål, det är klart man vill. Erik, det är dags att byta ut SM-silvret mot ett guld. Ja, det hade väl inte varit fel. Det, som för mig, det blir lite ett år i taget. Jag jobbar stenhårt nu och får till så jag kan fortsätta åka supercar. Det är ju det, det känns ju som att jag har kommit till högsta klivet nu klassmässigt. Då. Sen är det ju, finns det ju, det är klart som Kevin säger, man vill åka hela VM. Liksom. Det är ju det som är det slutgiltiga målet, att åka hela VM i en konkurrenskraftig bil. Liksom. Men det är ju som man säger, att man får ta steg för steg, och det som går att göra, det är bättre att göra det som är möjligt att göra än att ta sig vatten över huvudet liksom. Så jag jobbar ju helt klart vidare för att fortsätta åka supercar. Sen vilka tävlingar eller hur det blir, det har jag inte klart eller bestämt än, men klart köra någonstans där man kan få med en guldpeng hem, det vore optimalt. Sista frågan, vart ser ni er själva om 5 år karriärmässigt? Kevin? 5 år, det är en bit, så jag ska köra VM och jag ska, men jag vill verkligen köra VM och jag vill vara med och utmana om ett VM-guld om 5 år. Är det så att du i konkurrens med brorsan då? Ja, jag jobbar ju hårt varje dag för att närma mig honom, det är jättesvårt, men om man ska bli bäst i världen så måste man ju vara bättre än honom också, och det blir svårt, men om 5 år så ska vi försöka vara med honom och slåss med ett VM-guld. Erik? Ja, nej, men det är väl samma. Alltså, det känns ju, det är klart att man tycker det är långt att åka full VM-serie och slåss som ett VM-guld, men samtidigt så är det ganska nära, och jag tittar tillbaka på, som vi pratade om tidigare, om säsongen har gjort och stegen man har klättrat liksom, så är det ju inte läge att stanna nu, utan det är bara som Kevin säger, jag jobbar stenhårt varje dag för att ta sig framåt liksom. Så det är klart, det är ju om 5 år hoppas jag att man kanske gjort ett par säsonger i VM och är med och slåss om guldet. Det är det vi jobbar mot, och jag har väl inte tänkt att sluta jobba mot det heller. Så får vi hoppas att det blir så. Då bokar vi in oss på en plan för grabbarna. 5 år, då är det VM som gäller. Tack för att ni ville vara med på podden, boys. Tackar.